Ni vet hur svarta karaktärer aldrig får spelas av vita skådisar, medan svarta skådisar mer än gärna får spela vita karaktärer. Nu är Netflix igång igen. Den postmodernistiska filmindustrin har gjort sig kända för att skapa nya versioner av gamla klassiska filmer, där man byter ut vita karaktärer mot svarta. Men det stannar inte där. Häromdagen släppte Netflix sin trailer till den kommande dokumentärserien om Kleopatra. Ja, ni vet, drottningen av det ptolemeiska egyptiska riket. Det här har väckt stor uppmärksamhet och man valt att skildra Kleopatra som svart. Alltså som om Kleopatra skulle ha varit afrikansk. Men som alla vet hade ju Kleopatra grekisk härkomst. Så här ser bysten av Kleopatra ut. Och så här ser Netflix Kleopatra ut. Visste ni att grekiska kvinnor var svarta? Nej, inte jag heller. Nu får Netflix kritik från alla håll och kanter. Man kritiserar dem för att stjäla och blackwasha den egyptiska historien. Alltså att man tar vita historiska personer och låtsas att de var svarta. Cleopatra was not black, she was not brown, she was not any kind of earth tone. She was... Cleopatra was Greek Macedonian. It's a well-known, well-documented fact. Modern-day Egyptians are directly related to ancient Egyptians, as DNA shows. Egyptians are getting their history stolen and rewritten right in front of our very eyes. Även svarta personer som vanligtvis förespråkar så kallad representation är emot det här och riktar stark kritik mot Netflix. This is not the black representation I want or need. Queen Cleopatra is going to be able to stream on Netflix May 10th and they casted a black woman to play Cleopatra. The problem is she wasn't black. She was Greek and of Persian ancestry. How hard is it to tell black story or just to create new ideas and concepts that can originally feature black people? Och den som skapat dokumentären, som bara är den första säsongen av en dokumentärserie som ska skildra afrikanska drottningar, är Jada Pinkett Smith. Hon har alltså valt ut en svart skådespelerska till rollen som Kleopatra, trots att hon vet mycket väl att hon var grekisk och vit. I dokumentären påstår de att det inte spelar någon roll vad de säger i skolan utan att Kleopatra var svart. Possible that she was an Egyptian. I imagine her to have curly hair like me and a similar skin color. I remember my grandmother saying to me, I don't care what they tell you in school, Cleopatra was black. Så hon utövar historierevisionism medvetet i dokumentären. Hon vill att man ska tro att Kleopatra var svart, trots att så inte är fallet. Det här är något man väljer att göra för att fiffla med människors uppfattning av historien. Inte det är oerhört respektlöst, så säg. Tänk om man skulle skapa en dokumentär om Martin Luther King och så lät man Brad Pitt spela honom. Och så påstår man i dokumentären att han var faktiskt vit, oavsett vad man lärt sig i skolan. Jag kan inte låta bli att associera det här med Skolverkets utspel 2019, där man i sin nya läroplan föreslog att helt sudda ut antiken från historieämnet i högstadiet. En av historiens absolut viktigaste epoker. Varför arbetar woke-vänstern så hårt för att göra de yngre generationerna totalt omedvetna om vår historia? Och de nöjer sig inte heller med att europeer glömmer bort sina rötter och sin historia. Nej, nej. De vill ju skapa en felaktig bild av den. Det är tydligen inte okej att vita och europeer har sin egen historia. Ni där hemma får gärna testa en liten indoktrineringscheck. Säg högt för dig själv. Svarta människor har rätt till sin historia. Det kändes inte så konstigt, va? Säg nu, vita människor har rätt till sin historia. Kändes det kanske lite obehagligt att uttala? Om det känns som att man gör något fel när man säger något positivt om vita, medan det känns helt okej att säga samma sak om svarta, då är det ett tecken på all den indoktrinering vi har utsatts för. Det är alltid okej att säga något positivt om svarta, men alltid tabubelagt att säga något positivt om vita. Sen går man väl inte runt och tänker på hudfärg stup i kvarten om man inte heter Tobias Hubinett, men... Det är alltid okej att skildra vita som svarta, men det är aldrig okej att skildra svarta som vita. Varför tror ni att woke-vänstern vill skriva om historien och tysta alla som säger ifrån? Kommentera här nere.